Varmt välkomna till IVA. Det är så roligt att träffas så här när sommaren har landat och vi har alla god humör. Alltså, IVA är en fristående arena som ska påverka positivt förstås samhällsutveckling och speciellt möten mellan människor som då genererar nya idéer och också ny kunskap. Och om man tittar på IVAs uppdrag så har vi alltså att akademi ska till nytta för samhället, främja tekniska och ekonomiska vetenskaper och näringslivets utveckling. Och det är ju de sakerna tillsammans som gör att IVA kan påverka samhällsutvecklingen. Och idag ska vi prata om forskning och utbildning som förstås är själva grunden till Sveriges konkurrenskraft. Och man kan säga att vi har jobbat med utbildnings- och forskningsfrågorna brett under en väldigt lång tid. Både på praktiskt, som ni kommer att höra om sådana praktikprogram som till exempel Tekniksprånget som kommer att presenteras. Och sen har vi jobbat väldigt mycket med också utbildningspolitik. Forskningsproppar pratar om universitetsstyrning, resursfördelning. Vi också försöker påverka att de besluten som tas i EU kommer också att främja den typen av forskning och utbildningsexcellens som vi har här i Sverige. Så att vi kommer att höra om de olika saker. Jag är jätteglad att vi har ministern här. Välkommen också denna morgon och andra som kommer att belysa deras tankar om just den här väldigt viktiga frågan. Och sen jag vill presentera vår moderator Lars Nilsson idag. Tack. Och lämnar ordet för dig. Tack och välkomna alla som sitter här och alla som sitter vid tv-apparater och datorer och mobiler runt om i Sverige. Jag vill påminna om en sak, nu får nog vi skifta här. Twittra gärna och ni ser hashtaggar och Twitter där nere, va? Jag tänkte snabbt bjuda upp första och ta plats här uppe. Och det är Alexandra Ridderstad som är verksamhetsansvarig för Tekniksprånget. Hon ska berätta hur Tekniksprånget, som är ett IVA-program, lockar unga att plugga teknik. Och särskilt bra går det för tjejer, va, som går det här programmet. Varsågod. Tack. Är den på? Ja. Tack så mycket. Kompetensförsörjning, det är ju en av de viktigaste frågorna som vi har i Sverige. Att se till att alla arbetsgivare har rätt kompetens är en ödesfråga om vi ska stå oss globalt konkurrenskraftiga. Därför så driver vi på IVA två initiativ för kompetensförsörjning, Tekniksprånget och Jobbsprånget. Tekniksprånget är ett 4 månaders praktikprogram som handlar om att inspirera unga till att söka högre tekniska studier. Och i det så medverkar arbetsgivare, 230 stycken på 120 orter runt om i landet. Såväl stora som små, privat och offentlig sektor. För alla dessa så är ingenjörer en ödesfråga. Tillräckligt med kompetens av ingenjörer. 15 000 ungdomar har sökt och 3 300 ungefär har fått praktik. Och resultatet är det slående. Av alla som har gjort praktik så vill 80% bli ingenjörer efter avslutad praktik. Och det är naturligtvis väldigt glädjande. Och i detta rum så skulle vi framförallt vilja lyfta upp två frågor. Den ena handlar om jämställdheten. För den börjar i klassrummet redan på högskolorna. Att se till att tjejer blir inspirerade att läsa högre tekniska studier. Och av alla de som går Tekniksprånget så är 50% tjejer. Och lika hög andel får vi sedan med oss in på högskolorna. Så vi tappar inte intresset hos tjejerna. Så på det sättet så bidrar Tekniksprånget till ökad jämställdhet på arbetsmarknaden. Men i första steget i klassrummen. En annan viktig fråga är genomströmningen. 50% av alla ingenjörer tar inte ut sin examina. Och det handlar främst inte om att arbetsgivare knycker om på slutet av studierna, utan att det handlar om i början, motivationen. Och av de som har gjort Tekniksprånget så uppger 90% att de menar att det motverkar avhoppen. Och vi har även kvantitativa siffror på det som är väldigt positiva. Så just nu har vi en grupp tillsammans med Chalmers, KTH och Lunds tekniska högskola som tittar på de siffrorna. Och det kommer vi att återkomma med från IVA lite senare.
Så sammantaget, tekniksprånget bidrar till fler tjejer i de tekniska högskolornas utbildningar och positivt till genomströmningen. Och vi är finansierade till 2019 och har en väldigt positiv relation såväl med sittande regering som med tidigare. Så det är kort om tekniksprånget. Tack! Du, kan man säga att det går bra för tekniksprånget? Ja, men sa jag inte det? Jo! Bra. 80%! Nu har jag berättat att det går jättebra, jag bara skojar. Ja, bra, bra. För jag kan gärna fortsätta. Nej, det får du inte. Jag tänkte be Martin Wikström kliva upp. Vad kan man säga om honom? Jo, han är ansvarig för högre utbildning och forskningsfrågor här på IVA. Ni som är ofta här och diskuterar sånt känner igen honom. Varsågod, Martin. Tack. Man kan säga mycket om mig. Ja, men gör inte det, för det tar för lång tid. Nej, det kanske är så. God morgon allihopa. Kul att så många har lyckats baxa sig ur sängen så här. Det här är då IVAs första valseminarium, kan man väl säga. Det kommer en hel radda sådana efter det här. Forskning och utbildning är ju viktigt i vårt kunskapssamhälle, och det är ju centralt för att Sverige ska vara konkurrenskraftigt, för att vi ska vara innovativa, för att utveckla vårt välfärdssamhälle och naturligtvis för att kunna möta samhällsutmaningar. Men inte minst utbildning är också viktigt för att ge våra medborgare goda möjligheter att utvecklas, och kan kanske ses också som någon slags bidrag till, som ett vaccin mot populism och liknande, åtminstone, och fake news och sånt där, åtminstone om man är lite optimistisk, och jag försöker vara det lite grann i alla fall. På IVA jobbar vi med många forsknings- och utbildningspolitiska frågor, praktiska program som Tekniksprånget, NTA Digital och liknande, till policyfrågor som forskningspropositioner, det allt viktigare EU-programmen för forskning och innovation, universitetsstyrning, forskningsinfrastrukturer och så vidare. I höst planerar vi starta ett nytt projekt som handlar om näringslivets forskningsinvesteringar, hur det går med dem och vad som styr sådana investeringar. Som vi ser det så ska forskning på något sätt vara värdeskapande i samhället, alltid. Sen kan det handla om att forskning leder till ny kunskap som leder till ny forskning, eller det kan betyda att det leder vidare till innovationer, produkter och nya lösningar. Det är svårt eller omöjligt att dela in forskning i kategorier, och dessutom så är det inte heller lämpligt att göra så. Många av de initiativ, forskningspolitiska initiativ som tas, som samverkanssatsningar, innovationssatsningar och långsiktig grundforskningssatsningar och så vidare, är alla väldigt viktiga, och man ska inte, vilket ibland kan man få intryck i debatten, se dem som antingen eller, utan det måste vara så att säga både och, kan man säga. Svensk forskning är konkurrenskraftig på det hela taget, med en relativt hög, eller ja, till och med mycket hög densitet av forskare i samhället och stora investeringar i forskningen. Som andel av GDP eller BNP ligger vi högt, fast inte allra högst. Statens investeringar är förhållandevis höga i forskning och innovation. Men trots det tycker vi från IVAs sida att investeringarna långsiktigt behöver öka ytterligare. Men just nu är det kanske inte de frågorna, resursfrågan, som är den som är mest i centrum. Utan det handlar om frågor som utvärderingssystemet för forskning. Hur kommer det att se ut framöver? Hur kan vi bättre analysera och utvärdera forskningspolitiska initiativ? Något som vi tjatat om till förbannelse, höll jag på att säga, i vårt gamla projekt Utsiktplatsforskning. Hur vi höjer kvaliteten på våra utbildningar. Nästa ramprogram, som är alltså nu väldigt stor forskningsfinansiär i Sverige, och inte minst de viktiga samverkansfrågorna. Här har vi ett IVA-seminarium, för att göra lite reklam, imorgon kväll. Flera av talarna finns i publiken här idag. Hoppas att det kommer många. Men allra viktigast just nu är väl ändå de två utredningarna. Strututredningen, styrresursutredningen, ledd av Pam Fredman, och internationaliseringsutredningen, ledd av Agneta Blad. Vilka förslag som de slutligen kommer fram till och om de får effekt. Det ska bli otroligt spännande att se. Men nu tänker jag strax lämna tillbaka till Lars, för han ser otålig ut. Nej då, inte alls. Du håller tiden jättebra. Oj då. Du, vilken är den absolut viktigaste frågan då just nu? Kan du svara på det?
Eller är det, det är lite så där vad jag tycker. Ja, men men styrresursfrågorna är absolut centrala just nu. Och det blir otroligt viktigt att det kommer att ske en del förändringar också inom det området. Jag tror vi ska fråga panelen om den där utredningen. Strut, yeah. Pam Fredmans utredning. Alltså. Varsågod, tack ska du ha, Martin. Tack. Då tänkte jag säga som David Letterman att nästa gäst behöver ingen närmare introduktion. Det är statsrådet Helene Hellmark Knutsson, ansvarig för högre utbildning och forskning i regeringen. Varsågod. Tack så mycket för det och tack så jättemycket för inbjudan att vara med denna morgon eller på väg in mot förmiddag. Det beror på hur tidiga vanor vi har. Men jag vill börja i den änden att konstatera att det här engagemanget som ni visar och många med er, det bygger ju på att högskolan och universiteten i allra högsta grad är en helt bärande stomme i det samhällsbygge och den samhällsmodell som Sverige har valt. Och det handlar ju om att vi ska konkurrera med kunskap, innovation, kompetens och inte med låga löner eller sämre arbetsvillkor. Och det här är en avgörande vägval som vi har gjort tidigt och som har lönat sig väldigt väl för Sverige. Men det innebär att vi måste, precis som vi hörde här utav Martin bland annat, investera väldigt, väldigt mycket i både utbildning men också i kunskapsproduktion så som forskningen är. Och det är också så att vi gör dessa investeringar. Och jag kan säga det redan nu att när det gäller forskningen så har ju vi varit väldigt överens mellan regeringarna om att de här investeringarna långsiktigt behöver öka. Den förra regeringen gjorde otroligt stora satsningar på forskningen, ökade anslagen med över 30%. Vi har också i och med forskningspolitiska propositionen ökat resurserna med drygt 3 miljarder. Och det här kommer nog att kunna fortsätta, säger jag. Det som skiljer oss åt det är ju mer synen på om vi ska ha fler utbildningsplatser eller inte. Men där har ju vi då valt att bygga ut den högre utbildningen med 25 000 nya permanenta platser fram till 2021 över hela landet. Jag tycker också att vi kan var stolta över att vi är en sån framstående forskningsnation men också att vi har så många framstående högskolor och universitet. Vi har idag, om man tittar på Times Higher Education rankinglista, så har vi 3 universitet som ligger topp 100 i världen. Det är Karolinska institutet, det är Uppsala universitet och det är Lunds universitet. Tittar man på topp 400 så har vi 11 universitet. Och det är faktiskt helt fantastiskt. Det senaste universitetet som har kvalat in där, det är Örebro universitet som har jobbat väldigt strategiskt på att stärka sig, inte minst då när det gäller forskningen. Och det visar ju också att det är inte bara de så kallade gamla universiteten som kan ligga i framkant, utan även de lite nyare universiteten kan med strategiskt planerande och egen möjlighet också kliva upp bland de främsta. Och då kan man tycka, är det här bra då? Ja, jag tror man ska sätta det också i relation till att vi är ett land med 10 miljoner människor och vi lever i en värld där det finns ungefär 20 000 universitet. Så det här gör att vi ligger absolut i topp i världen när det gäller högt rankade universitet. Och det här ska vi vara stolta över, men vi ska inte luta oss tillbaka. Jag skulle också vilja säga någonting, för att under de här 4 åren som statsråd och ansvarig för högre utbildning och forskning så har jag fått möjligheten att vara i många olika länder. Och förutom att Sverige är ett otroligt samarbetsattraktivt land när det gäller forskning och högre utbildning, så är det också så att man har att våra studenter har ett väldigt, väldigt gott rykte. Och det tycker jag också är någonting som vi behöver lyfta fram lite mer, för att vi hör ofta det här evinnerliga gnället på studenterna, att de kan inte tillräckligt mycket och de pluggar inte tillräckligt mycket och det är en
PISA-högskola som vi är på väg mot, och allt är mer eller mindre studenternas fel för att de inte har rätt kunskaper. När jag kommer ut i världen så får jag precis den omvända bilden. Där uppskattas de svenska studenterna för att de är mogna, de är samarbetsinriktade, de tar ansvar och de jobbar hårt. Och det här är också grunden för att Sverige kan konkurrera med kompetens och kunskap. Och just det där att se till att människor kan samarbeta för att lösa problem. Och det är det som är grunden för vår innovationsförmåga. Men som sagt, vi kan inte luta oss tillbaka för att vi har en värld som förändras allt snabbare. Och inte minst är det den tekniska utvecklingen som nu driver hela utvecklingen. Och så har det ju varit de senaste årtusendena. Och efterfrågan på högskoleutbildade människor, det bara ökar. Det ökar i Sverige och det ökar i världen. Idag så har vi ungefär 100 000 lediga jobb som inte blir tillsatta på grund av att man saknar rätt kompetens. I den här regionen där vi befinner oss så är det just nu det största tillväxthindret är kompetensbristen. Och så ser det ut också runt om i landet. För det är också viktigt att komma ihåg när vi pratar om högre utbildning att det ska finnas i hela landet. Att det faktiskt också är kopplat till inte minst den industristruktur som vi har i Sverige. Den svenska basindustrin och framförallt den konkurrensutsatta exportindustrin, den är inte koncentrerad till de stora städerna. Den finns över hela vårt land. Faktum är att landsbygdskommittén har pekat på att över 50% av exportindustrin ligger utanför de stora städerna. Och vi vet att där man utbildar sig, där tenderar man också att stanna. Och det är därför det är så otroligt viktigt att man kan utbilda sig på plats i de olika regiondelarna i Sverige. Och det gäller ju också för våra höga ambitioner när det gäller välfärden. För vi vill ju att sjukvård och skolor ska hålla exakt samma kvalitet var man än bor. Och då måste det finnas utbildade lärare, sjuksköterskor, läkare runt om i hela Sverige. För att möta 2020-talets behov, som vi säger, så har regeringen lagt en stor reformagenda för högskolan och den högre utbildningen, inklusive forskningen. Och vi har valt att sammanfatta det i tre målbilder. Och det handlar om hela landet, hela livet och hela världen. Och hela landet har jag varit inne på varför det är så oerhört viktigt. För oss är det också en del i att motverka den sociala snedrekrytering som består. Därför vi vet att närheten till en högskola eller ett universitet faktiskt också sänker trösklarna. När det gäller hela livet så är det ju precis det som jag var inne på. Att vi lever i en allt mer föränderlig arbetsmarknad. Det finns studier som pekar på att ungefär 50% av de nu yrkesverksamma kommer behöva lägga till eller skola om sig inom en 20-årsperiod. Och högskolan måste vara en del utav det här. De ska inte bära hela ansvaret, men de måste vara en aktiv part i att kunna erbjuda utbildning genom hela livet. Och det är oavsett om man väljer att påbörja en universitetsutbildning senare i livet, eller om man vill bygga på den man redan har, eller om man vill karriärväxla och omskola sig mitt i livet. Vi säger att man ska kunna växa och växla under hela sitt liv. Och till sist så skulle jag säga någonting om internationaliseringen. För det är ju också, som Martin sa inledningsvis här, en av de viktiga delarna. Att vi ska klara att möta de både globala samhällsutmaningarna men också den globala konkurrens som våra företag möter. Så måste fler av våra studenter ha inte bara internationell erfarenhet och kompetens utan interkulturell erfarenhet och kompetens. Och hur ska vi då skapa det här? Ja, vi behöver öka internationaliseringsnivån på våra universitet och högskolor. Vi behöver locka hit fler studenter från andra delar av världen. Nu idag så fick vi positiva nyheter om att det är på väg upp med studenter från tredje land, som vi säger, alltså utanför EU och ESS.
samarbetet. Men det är fortfarande mer som behöver göras, och det är det Agneta Blad ska föreslå i sin utredning. Men vi behöver också fler svenska studenter som åker ut delar av sin utbildning. EU har ett mål att 20% av EU-studenter ska göra sin utbildning, delar av sin utbildning i ett annat land. Sverige klarar idag 14%, så här behöver vi göra mer. Och här behöver vi också se till att de så kallade professionsprogrammen klarar av att få ut, för de ligger lägre än de mer allmänna programmen som vi har på universitetet. Så poängen också med att locka hit fler internationella studenter, det är att vi skapar internationella miljöer på våra högskolor som kommer alla studenter till del. Och då kan vi utveckla just den här, inte bara internationella utan också interkulturella kompetensen för alla. Så avslutningsvis, vi kan inte luta oss tillbaka. Vi har jättemycket kvar att göra. Vi behöver ett nytt styr- och resurssystem för att möta de här utmaningarna som jag har pekat på. För att möjliggöra för våra universitet och högskolor att fortsätta strategiskt långsiktigt planera för att vara konkurrenskraftiga. Precis som jag beskrev hur Örebro universitet har jobbat. Och vi behöver nu en stor högskolereform för nästa mandatperiod. Och det är det som jag hoppas att den här styr- och resursutredningen tillsammans med både internationaliseringsutredningen, det kvalitetssäkringssystem som UKÄ nu håller på att jobba med för både högre utbildning och forskning, men också det som ligger på riksdagens bord nu, ett nytt tillträdessystem. Alla de här sakerna tillsammans ska kunna göra att vi kan skapa 2020-talets högskola som möter våra behov, och Sverige kan vara den ledande kunskapsnation som jag vet att alla här inne vill att vi ska vara. Tack. Tack. Du, innan du går ner ska du få samma fråga som Martin fick. Vad är den viktigaste frågan? Du får bara svara en sak. Jag måste ju säga att det viktigaste också är styr- och resurssystemet. För det avgör så väldigt, väldigt mycket. Ja. Tack så bra. Varsågod. Tack. Och kliv ner. Då tänkte jag be en applåd, det är klart, för statsrådet. Då tänkte jag be Betty Malmberg kliva upp. Moderat riksdagsledamot, sitter i utbildningsutskottet och är styrelseledamot i RIFO. Jag kan inte låta bli att säga att du kommer från Ödeshög också. Det får man gärna nämna. Bra. Varsågod, 5 minuter får du prata. Nu vet inte jag vilken... Jag ska prata i den. Då vrider vi bort den här. Varsågod. Tack snälla för möjligheten att komma hit och prata i dessa... De viktigaste kanske valfrågorna, men som sällan blir faktiskt en avgörande valfråga trots den stora betydelse det här har. Vi lever i en global tid då idéer, människor och kapital flödar runt i världen. Och det är därför det är så viktigt att vi från Sverige som vill och är en kunskapsnation, vi är en framstående forskningsnation, också gör allt vad vi kan för att upprätthålla det här. Vi har ett ansvar för bildningsfrågorna, Martin var inne på fake news, men det handlar ju också om att vi måste möta den globala konkurrensen. För bara bildning gör oss inte starka, utan det handlar ju också om att vi kan omsätta kunskapen i praktiken. Och där handlar det ju bland annat om att kunna skapa, behålla och attrahera ny talang. Men också att vi kan vara ett attraktivt land att investera i. För det är ju på så sätt vi får in nytt flöde av kapital som vi kan göra mer för att investera. Bland annat i utbildning och i forskningen. Sverige tycker ju som sagt att det här är viktiga frågeställningar. Och bara som en liten bild utifrån, så såg jag att det finns en prognos 2020 att utav världens samlade befolkning så kommer 40% av de som har högre utbildning finnas i Kina och Indien. 40% av dem. Sverige räknar man med, eller Sverige, men Europa och USA kommer att vara ungefär 25% av den här andelen. Så mycket, mycket, mycket handlar ju om att det handlar, liksom ett flöde nu från både kunskap, innovation och ny teknik går österut.
Vad gör vi i politiken och hur tänker vi? Ja, i mångt och mycket är vi överens i frågeställningar. Det här är frågor som kräver långsiktighet. Och där det också är bra att tidiga regeringar jackar i vad de nytillkomna kommer att göra. Vi talar också om resurserna. Staten satsar 69 miljarder kronor varje år på högre utbildning och forskning. Det är inga små belopp. 69 000 miljoner kronor varje år. Och här handlar det ju också om, inte bara då själva utbildningsfasen, utan det handlar ju också om att vi satsar på forskningsinfrastruktur. Och Sverige har varit intresserade av detta. Vi har drivit på för att få världsledande forskningsinfrastruktur på plats i form av Max 4, SciLife Lab, AstaZero och ESS som också nu är på gång. Och det här är ju infrastruktur som vi också måste bli väldigt duktiga på att använda. Prislapparna är ganska stora och då gäller det faktiskt att vi också får lite input från detta. Och därför har vi från Moderaternas sida länge efterlyst den här strategin för bland annat ESS som nu äntligen har landat. Men vad det politiken också måste bli mycket, mycket duktigare i, det är att vi måste utvärdera och analysera. Vad är det vi får med oss? Vad är det för utmaningar vi möter? Och det är ju lite då som IVA har drivit på här, att vi måste ha en analysfunktion som också tar sig an frågeställningarna och vad hur vi ska möta dem. Och där är det roligt för att, och jag får väl egentligen premiera IVA, för det var IVA som gav upphov till själva idén att vi från Alliansen drev på det här. Och där riksdagen nu faktiskt har gett regeringen ett uppdrag att också jobba vidare med en analysfunktion och att en analysfunktion ska inrättas på forskningsområdet. Allt handlar om kompetens. Kompetensförsörjning. Igår var jag på ett studiebesök ute i skogen. Ett annat möte handlade om försvaret. Överallt talar man kompetensbrist. Och jag delar ministerns uppfattning att det hela tiden handlar om att ha ett flöde med ett livslångt lärande. Men också att vi har utgångar på olika nivåer, därför att alla behöver inte kanske plugga till civilingenjör alldeles i det första. Men vi behöver ha en ökad dialog, mycket bättre dialog mellan arbetsliv och utbildningsanordnare. Den fungerar inte tillfredsställande, därför att det är faktiskt så att många gånger man säger att jag har väl anställt den, men jag får sätta dem på en omskolningsbänk. Det är ett fakta som vi måste förhålla oss till. Igår stod det Svenska Dagbladet en kille som, eller ja, så heter det väl inte, en rektor för någon YH-utbildning. Han i alla fall hade erfarenhet och jobbat på högskolor, men nu då var rektor för den här YH-utbildningen. Många av hans studenter kom ifrån en universitets- eller högskoleutbildning, men skulle sedan då gå en specialkurs inom YH. Men han menar att man höll inte måttet, utan att de lever inte upp till de förväntningar som han hade. Och det här är också någonting som är välkänt, men som vi måste bli duktigare på, att vi faktiskt sitter på kvaliteten. Och där vill vi ifrån både Allians från Moderaterna, så har vi drivit frågan om kvalitet. Jag tittar också, men jag ser inte. Men vi måste bli mycket duktigare. Vi har släppt på kvalitetsuppföljningarna en period här nu. För nu, den senaste gjordes faktiskt 2014. Nu har man varit inne och tittat på forskarutbildningarna. Men när vi då summerade det tidigare kvalitetssystemet, så var det alltså en fjärdedel som inte nådde upp till den godkänd nivå som vi hade satt. Och därför så får vi inte tappa fokus på kvalitet. Det handlar inte bara om fler platser, det handlar om att det måste vara kvalitet i varje plats. Låt mig bara säga en sak till, och det handlar om långsiktigheten. Ifrån Moderaterna tycker vi det vore viktigt också när vi satsar på forskningen, att vi parerar vad EU satsar på. Vi har Horizon 2020-programmet och det nya nu FP9. Men det är ju viktigt att inte alla springer på samma bollar, utan vi tycker att de här två programmen bör gå omlott, så att vi på det viset också får en chans att få en större utväxling på våra satsade pengar och också bli duktigare på att hämta hem mer pengar ifrån EU. Bra.
En applåd. Tyst! Du ska få samma fråga. Vilken är den viktigaste forsknings- och utbildningspolitiska frågan just nu? Jag tycker faktiskt kvaliteten. Kvalitet, tack. Yes. Det var en kort fråga och ett kort svar. Då tänkte jag be Fredrik Kristensson, riksdagsman för Centerpartiet och talesperson för högre utbildning och forskning. Du är även ordförande för Centerpartiet i Fyrbodal. Ja. Som alla vet vad det är för någonting. Fyrsta Bohuslän Dalsland. Det hör man nu. Varsågod. Tack så mycket. Det är härligt att få komma in efter Betty också. Vi har ju mycket samsyn i de här frågorna, både Centerpartiet och Alliansen, så jag kommer nog kanske lämna det där här. Men också börja med att säga det självklara som vi också varit inne på, att vi har högkvalitativ forskning i Sverige. Vi har väldigt mycket bra utbildningar, men vi måste bli ännu bättre för att hänga med i den internationella konkurrenskraften. Och det behövs på både utbildningssidan men också på forskningssidan. Och låt mig peka på några utmaningar där. Betty avslutar med kvalitetsfrågan, och jag tycker det är den allra viktigaste frågan för att vi faktiskt ska lyckas med den högre utbildningen och forskningen. Att ha ett större fokus på det, och att det också är bärande i när man gör om ett nytt styr- och resurssystem. Men vi har också ett stort problem där vi i Sverige är det land där utbildning lönar sig allra sämst i hela västvärlden. Ska vi få fler människor att välja spåret att utbilda sig, så måste det löna sig mer att ta steget, läsa längre tid på universitet och högskolor. Det är en helt avgörande fråga. Vi var inne också på forskningen, och Sverige investerar stora resurser i forskning, och särskilt nu med offentligt har vi gjort under flera regeringar, och även den nuvarande fortsätt med det, och det är bra. Men när vi ser utvecklingen så har Sverige minskat sina privata investeringar i forskning och utveckling jämfört med 18 av 22 jämförbara länder. Det riskerar ju att vi halkar efter i den internationella konkurrensen och den internationella konkurrenskraften. Så att bättre villkor för att investera privata medel i forskning och utveckling är också en viktig fråga som behöver lyftas in, som ligger i häradet utbildning men också näringslivsfrågor, som jag tycker är så viktiga. När det gäller att möta den utmaningen som finns på högskolan, så är det ju framförallt kvaliteten, men det handlar också om möjligheten för studenter att kunna göra ett välinformerat studieval och veta om vilken utbildning som leder till det arbetet man vill. För de flesta studenterna vill studera för att man antingen ska få ett specifikt jobb, någonting man har starkt intresse för, eller för att få ett jobb överhuvudtaget. Och matchningen på svenska arbetsmarknaden är också en av de allra sämsta i hela västvärlden, när vi inte lyckas möta den efterfrågan som företagen behöver. Och då är ju risken antingen att man inte utvecklar sig som företag, eller att man flyttar sin verksamhet, eller i värsta fall behöver lägga ner för att man inte klarar av att få tag i rätt kompetens. Och då behövs ju både den akademiska utbildningen men också yrkeshögskola, som Betty också lyfte. Och vi måste se det helhet, hela utbildningssystemet i det avseendet. Och det handlar också om informerade studieval, både tidigt i grundskolan men också till den högre utbildningen, så att man hela tiden vet vilka möjligheter som finns. Men det behövs också bättre genomströmning, vill jag passa på att lyfta. Att göra det enklare för studenter att kunna läsa sin examen snabbare, att kunna fylla på sina med kurser under tiden, kombinera arbete och studier för att på det sättet kunna maximera eller få ut så mycket som möjligt av sin tid på lärosätena. Och avslutningsvis när det gäller forskningen, att ha ett starkt fokus, och innan du ställer frågan om vilken är den viktigaste frågan, så säger jag det. Jag kanske överraskar och gör något annat. Ja, okej. Okay, nej, för det är bara att haka på det som Betty säger, att det är kvaliteten som är den allra viktigaste frågan när styr- och resursutredningen ska komma fram till sitt förslag, vad den måste ha fokus på, och då är det kvalitet. Där jag tänkte annars ha blottat en spricka Alliansen, men det gick inte där. Fan, jag hade olika svar. Nej. Vi hade faktiskt inte pratat vid innan. Nej, men jag har ju hört vad man har sagt. Bra. Vill du ha något mer du vill säga? Eller? Nej, du tog nog igen lite tid där, snodde. Då får jag be Betty Malmberg och Helene Hellmark Knutsson komma upp, så ska vi bilda panel. En rejäl applåd för allihopa. Ja. Det är bra. Det är festligt. Ja, hörni ni. Har ni mikrofoner allihopa där? Kan ni samsa som håller Alliansen där med en mikrofon? Vi har enskilda. Så. Ja, ni har allt. Bra. Alltså det är ju helt oundvikligt, trots
allt. Att vi går direkt på strut, eller hur? Alla kan strut. Nej. Men då ska jag, tänkte jag göra så här. Att vi gör en sån här snabbkurs i strut helt enkelt. För att jag ska ställa, be panelen svara på... Det finns fyra viktiga budskap eller förslag i den här utredningen som det ser ut nu. Ni får svara om ni tycker att det är dåligt eller bra det här förslaget. Och så kör jag fyra av dem här. Och men... då kommer ni också lära sig det är viktigt att fatta Betty och alla. Ja. Men sen får ni komma tillbaka och kommentera hela slutet. Det är ju viktigt att alla vet också att det här är ju en delrapport som har kommit. Absolut. Utredningen är inte klar, det tycker jag ändå är viktigt att säga. Men vi måste ändå förenkla jättemycket. Ja, ja, men... de som sitter där vill veta vad ni tycker faktiskt. Mm. Och då har jag fyra saker här. Då får ni bara svara dåligt eller bra. Slå upp anslagen till utbildning och forskning till ett gemensamt anslag. Helene Hellmark? Nja. Nja, där börjar det bra. Nästa, Betty? Vi tycker det är bra. Vi tycker att det bör utredas särskilt dock. Fredrik? Jag är ju gemensam allianssyn och detta. Okej, då tar vi det andra. En högskoleproposition istället för en forskningsproposition. Helene Hellmark? Bra. Vi har tagit ett snäpp vidare och talar faktiskt om en kompetensproposition. Okay. Just för att även sy in yrkeshögskolan till exempel. Nu var det så att det skulle du få säga sen. Ja. Så vi låter Fredrik säga någonting. Vi tycker också att det är bra. Ni håller med varandra där. Ja, bra. Då tar vi tredje. Utvecklingskontrakt kallar vi det för. Fyraåriga avtal som ersätter dagens ettåriga regleringsbrev. Vad säger Helene? Bra. Betty? Bra. Bra beroende på utformning. Okej, ni får återkomma till det. Och sen det sista då i den här snabbkursen. Öka basanslagets andel av den totala finansieringen. Helene Hellmark? Ja, bra. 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 Där har vi den. Alla är eniga på den frågan. Bra. En applåd för att ni kunde svara så kort och tydligt. Det gillar väljarna nämligen. Då tycker jag så här att vi ber... dig Fredrik, att ni får allihopa utveckla vad ni, hur ni ser på strut, alltså den här Pam Fredmans utredning som återigen, den är inte klar, den ska presenteras i december. Hon vill ha påverkan på den och inspel och saker, så varsågod. Tack, nej men till att börja med så är det bra att det utreds och det är vi alla eniga och varit pådrivande på. Det finns mycket av det som föreslås i utredningen som jag tycker är intressanta där det är mer fokus på resultat istället för peng utifrån hås och håp. Det som däremot är så här, det bygger på hur det utformas och det är därför djävulen sitter ju i detaljerna och det är därför det är lite svårt ibland att svara på de här korta frågorna eller vara direkt positiv för att det är klart att det finns intressant att man istället för att ge nybörjarplatser till lärosäten faktiskt kan specialisera sig och få förutsättningar kunna satsa på att antingen köra KPU-utbildningar eller nybörjarplatser för lärare till exempel. Att det är mer fokus på att faktiskt få ut utifrån en dialog. Det ska bättre förutsättningar för lärosäten att profilera sig. Men utmaningen är ju också att vi har, det är en statlig myndighet som i förhandling med staten ska ha de där utbildnings- eller vad heter det, utvecklingskontrakterna. Det finns ju en hel del att fundera på, rent tekniskt men också juridiskt. Och utifrån det så ser jag fram emot vad utredningen fortsätter. Jag tänkte nog återkomma till den här frågan om vilken form universiteten har lite senare så får ni svara på den. Då tänker jag släppa in Helene Hellmark så det inte blir så mycket alliansen på en gång här. Så reflektera runt utredningen. Jag tänkte jag kan bara fördjupa lite varför jag är sådär när det gäller ett samlat anslag. För att jag tycker att det finns ett problem i det svenska universitetssystemet och det är att forskning och utbildning har liksom glidit isär. Och forskarna tycker att utbildning är någonting som tar tid för forskningen. Och det kan också vara kopplat till den sista frågan om hur mycket basanslag vi ska ha. Att forskarna får ägna extremt mycket tid åt att göra ansökningar om forskningsmedel. Därför att majoriteten av forskningsmedlen finns liksom utanför universitetssystemet. Men det som man kan vara lite orolig för är att om man inte ändrar på den här synen, alltså på kulturen av att forskning har högre status än utbildning, då är risk att samlat anslag bara går till forskarna och att utbildningen nedprioriteras. Och därför
så vill jag gärna avvakta utredarens förslag om hur styrsystemet i helhet ska se ut. För det som är vår vision från regeringen, det är att vi ska skapa mer kompletta kunskapsmiljöer där forskning, samverkan och utbildning hänger ihop. Och jag vill också se en högre status för undervisning och utbildning på våra universitet, liknande det vi kan se i det anglosaxiska systemet, där undervisning och utbildning är någonting man är stolt över att göra och ingenting man försöker köpa sig fri ifrån. Och det tror jag, och det behöver vi se som ett samlat innan jag säger ja till ett samlat anslag. Så det får vara en ja ett tag till i alla fall? Det får vara ett ja ett litet tag till. Ja. Betty? Jag delar ministerns syn på att det är viktigt att vi uppvärderar utbildningen på våra högskolor. Det är ju avgörande för framtiden. Det här är ju de studenter som faktiskt är snabba ambassadörer och snabba kunskapsförmedlare ut till företagen eller till offentlig sektor. Så det är ju väldigt, väldigt viktigt. Och där är ju, det finns ju lärosäten som jobbar med att pedagogiken också är meriterande. Och här, jag tycker ibland att en del av frågeställningarna hamnar i politikens knä, men där faktiskt universitet och högskolor äger mandat till att utforma de här delarna. Och den tilliten måste vi kunna känna liksom i vår relation mellan lärosäten och politik. Jag tror ändå det är viktigt. Sen jag kom in i riksdagen och började jobba med de här frågorna, det är väl kanske 7-8 år nu, så har frågan om samlat anslag alltid legat på bordet. Och den frågan måste vi någon gång kunna sätta check på, att nu har vi tittat på det här, vi har kommit underfund med att det här eller det här är det mest väsentliga. Så därför har vi i våra motioner och förslag till riksdagen flera år lyft saken att vi bör titta just på om anslag kan ges i en påse. Det här är också en tillitsfråga vill jag säga, och därför så måste vi kunna komma vidare med den. Men sen finns det en liten joker i leken som jag tycker är intressant, och det är faktiskt efter att ha träffat Tuula Tieri, hur man jobbar i Finland där man har mätbara parametrar på hur man skulle kunna komma fram till att stimulera och utveckla kvaliteten. Och det är ju också lite spännande att, och jag hoppas att Pam Fredman är medveten om detta och att man får in nya inspel också ifrån vårt nordiska grannland för hur man skulle kunna jobba. För den här typen av överenskommelser, den borde ju kunna säkra upp utbildning kontra forskning, men samtidigt så är det som Fredrik säger, djävulen sitter i detaljerna och därför är det svårt att säga bu eller bä idag. Undrar, vill joken i leken, Tuula, vill du säga någonting om att vara joker i leken eller om det är? Det var ju kunskap om Finland. Alltså jag kan ju prata hur länge som helst om det där finska universitetsreformen, men alltså jag tycker att liksom det som är viktigt i den reformen var alltså några saker, att samhället ser universitetsfinansiering som en investering i framtida konkurrenskraft. Och jag tror att vi är alla överens att så är det. Och sen är frågan alltså, hur åstadkommer man det? Och de viktiga delar i den finska reformen var alltså ökad autonomi för universiteten. Och det är någonting som egentligen alltså, universiteten vet ju liksom hur de ska nå resultaten. Så att om man använder resultatstyrning, då brukar det bli bra. Och autonomin krävs att liksom universiteten kan själva fatta beslutet. Liksom hur når vi det här kvalitetskraven som samhället ger. Och där hör till förstås också liksom rektorsmandat. Att alltså rektor ska, det ska finnas starka ledare i universiteten. Och det handlar, då kommer vi till det här styrsystemen. Så att jag tror att liksom resultatkrav, liksom målstyrning, autonomi, ansvar, utvärdering. Liksom det är de verktygen var väldigt viktiga i det finska systemet. Tack, Tuula. Då tänkte jag göra som så att ta nästa frågeställning, och den knyter an till det. Du var inne på det, Fredrik, det här om i Sverige så är de flesta lärosäten utom Chalmers egentligen och Jönköping, de är ju myndigheter. Och då är min fråga, är en finsk reform någonting som Sverige behöver? Den här autonomireformen när man tas bort så att säga från att vara myndighet. Vad säger Fredrik? Ja, det tycker jag. Och från Centerpartiets sida har vi drivit på länge. Alltså, just möjligheten till
ombildning till stiftelser, eller det var ju även under alliansregeringens tid så gick det utredning också, det följer ju stöpet. Men jag tror för att stärka autonomin så är det ett bra sätt att skapa bättre förutsättningar för lärosätena att kunna vara stiftelser. Och i den diskussionen som är också, eller det förslag som finns i utredningen, så skulle det skapa lite bättre förutsättningar, tror jag också, att det är en stiftelse eller en annan myndighetsstruktur än att det är egentligen direkt underliggande departementet, myndighet. Så att det vore nog önskvärt, och det är också utifrån möjligheter med omgivande samhället att kunna stärka de kontakterna eller kopplingarna på olika sätt. Det finns också starka fördelar med en autonomireform och stiftelsebildningar. Kan du, Tula, säga vad är formen? Alltså, vi pratar om stiftelse, det är väl inte riktigt stiftelse i Finland? Hur är det? Alltså, i Finland finns det både stiftelser, stiftelseuniversiteten, två stycken, och sen så finns det oberoende autonoma organisationer. Jag vet inte hur man ska översätta det, men liksom, det som var liksom att anställda på finska universitet är inte längre statsanställda. Och det betyder att i och med att man är inte tjänsteman så kan ha universitetet alltså högre autonomi på hur man rekryterar. Så det är mycket mer flexibelt, och vi kunde till exempel på Aalto-universitetet skapa ett eget karriärsystem som gör liksom att man har faktiskt en befordranssystem som är baserat på kvalitet och kompetens. Och då liksom, alltså, de hänger ihop att liksom det regelverket som finns för statstjänsteman, och det är det inte heller i Sverige längre, men alltså det var väldigt stelt av universitetens perspektiv. Tack. Då tänkte jag, Helene Hellmark, vad tycker du om de här finska reformerna? Nej, jag är väldigt tilltalad av det som man har gjort där, när det handlar om att skapa liksom en myndighetsform som ändå är mer oberoende eller fristående, och där man pekar på just det här med autonomi. Men också ansvar, för det tycker jag är någonting som kommer bort. Man pratar jättegärna om akademisk frihet, men man pratar sällan om akademiskt ansvar. Och frihet och ansvar hänger ihop, det är liksom två sidor på exakt samma mynt. Att de här två sakerna hänger ihop. Och det är redan så idag att våra universitet och högskolor har många undantag i myndighetsstyrningen gentemot andra myndigheter. Så att det är inte lika på något sätt. Men då gäller det att man tar ansvar också. Just nu så ligger det på riksdagens bord att diskutera en rapport från Riksrevisionen där man har sparat 12 miljarder i myndighetskapital. Varav 5 miljarder är direkt kopplat till den högre utbildningen. Och samtidigt då som vi ser att det finns studenter som inte har mer än 4 undervisningstimmar per vecka och sådär. Nu är inte det här jämnt fördelat mellan de olika universiteten och högskolan på något sätt, så att det är ingen allmän liksom, vad ska jag säga, sådär problem. Men det här är, och det bygger också på, ska man ju säga då, om vi ger långsiktiga finansieringsmöjligheter eller kortsiktiga. Det kan jag säga som kritik mot den förra alliansregeringen, att de gav tillfälliga utbildningsplatser. Det manar till att spara på resurserna istället för att använda resurserna, och det är inte bra. Nu är det därför vi tjatar om att de tillskott vi gör nu är permanenta för att de ska användas till utbildningen och komma studenterna till del. Nu ska samtliga högskolor och universitet som har sparat myndighetskapital för utbildning redovisa hur det här ska användas och bidra till att höja kvaliteten i den högre utbildningen. Men jag är lite inne på det som Fredrik Kristensson säger om att med den här typen av avtal, kontrakt, 4-åriga och en samlad högskoleproposition från riksdagen om den långsiktiga inriktningen, så kanske det går att komma åt det här problemet som vi ser. Och då kan autonomin och ansvaret öka, ledningarna i form av rektorer och andra stärkas i det här. Men som sagt, det bygger på att man också tar ansvar för att man ska ha stor frihet. Jag tyckte du hettade till där lite tag. Ska alliansen svara på kritiken från regeringen? Vem vill göra det? Kan ni enas? Tillsammans. Nej, vi har ju varit uppmanade att inte väcka debatt här, så att därför har vi hållit oss på vår kant. Men blir vi angripna då på det här med utbildningsplatserna, så är det ju precis som Helman Knutsson säger, att det är alltså 5 miljarder som ligger
som egentligen har varit ämnade för utbildning. Men här finns flaskhalsar. Och det här är just vårt argument varför vi säger att vi kan inte bygga ut högskolan mera just nu. För flaskhalsen idag är att vi får inte fram lärare, högskole- och universitetslärare som faktiskt kan undervisa. Det är jättefint att Örebro universitet har fått, jag vet inte om det var 20 platser för specialsjuksköterskeutbildning. Men utbildningen blir inte av därför att det finns ingen som kan sköta utbildning, att utbilda dessa som söker. Och det här är ett problem och därför går det inte att bara bygga ut. Vi måste satsa på kvalitet i det arbetet vi gör. Och det är det viktiga inför allt det här. Jag skulle också bara vilja säga att för att där är inte Fredrik och jag 100 överens om det här med stiftelser, om det är den enskilt viktigaste vägen att gå för lärosätena. Vi försökte det här under alliansen och det var några lärosäten som anmälde sitt intresse och tyckte att det här var viktigt, men merparten sa nej. Nej, tack. Och i det läget så är det liksom, det är inte där vi behöver diskutera och hitta liksom, måste det vara just den organisationsformen eller den. Det viktiga är ju att vi hittar lösningar, är pragmatiska så vi får lösningar som fungerar för lärosätena, som fungerar för styrelserna, där man bland annat då har visat på att just i internationella sammanhang så har man problem, därför att man vet inte vilka mandat man egentligen har. Så att jag tycker att för att vi måste hitta lösningar här och nu. Och då handlar det om att vi kan inte vänta in allt som komma ska. Och det gäller också faktiskt styr- och resursutredningen. Som det är nu så vet inte vi hur medel till forskning eller högre utbildning kommer fördelas 2018, 2019, 2020 och förmodligen ytterligare något år. Därför det tar tid innan det här sjösätts. Och under den tiden så är det ändå viktigt att vi faktiskt ser till kvaliteten och att vi premierar kvalitet. Och det är en risk vill jag säga just nu där vi faktiskt inte vet hur och när det här systemet kommer på plats. Och därför är det, får vi inte abdikera ifrån den linjen som alliansen drev, att också kvalitet och resultat var viktiga. Hörrni, alltså jag ser här på Twitter att jag ser på, det är många kunniga som sitter här ute i rummet också och twittrar och överallt. Jag tänkte släppa in en fråga, och eftersom vi har en riktig expert här, Martin, får han ställa en fråga till. Och sen får ni andra här passa på att formulera korta frågor, så får ni också korta och enkla svar, tror jag. Det är alltid kul att bli kallad för expert. Ja. Nej, men jag funderar ju hela tiden på det här med utvecklingskontrakt, inte hela tiden, men ganska stor del av tiden, på det här med utvecklingskontrakt eller överenskommelse eller vad vi kallar, vad skulle krävas för att få det att fungera bra egentligen. Vi har inte den traditionen i Sverige. Det är en väldigt intressant, det är en väldigt stor andel av vår omvärld har det. Och ingen har fått att funka jättebra först från början, utan man har kört ett antal iterationer för att utvecklas över tiden. Så det intressanta är ju, krävs för att det här får det funka bra, vad krävs från RK och vad krävs från statens sida för att få förhandlingar att bli skarpa? Vad krävs från lärosätets sida? I det samhället, myndighetsformen som lärosätena har idag, regeringen har det definitivt, lärosätena har idag, är det bra? Och kommer det att leda till en, ska vi säga, mindre ryckighet, mindre detaljstyrning om man vill, av lärosätena idag? Det är en jättestor fråga, men ni får bara svara väldigt kort. Det var ingen kort fråga, men du kräver ett kort svar. Varsågod, med den här mikrofonen. Vi har flera som viftar, men kan ni svara på den här frågan nu? Jag vill bara börja med att säga att jag kommer ju, har ju varit landstingspolitiker, kommer från Stockholms läns landsting. Det kanske inte är något jätteskyltfönster just för tillfället, men där har man ganska länge haft det typen av kontrakt med de stora sjukhusen. Alltså att man har jobbat med treåriga kontrakt och däremellan så har man liksom haft väldigt egen självstyrelse. Och det, jag är väldigt attraherad av det här. Jag har full förståelse för att det tar tid att hitta modellen. Det som krävs, det av regeringskansliet, det är att man vet vad man vill och vad man kommer utvärdera för någonting, och att det hänger ihop. Så att det som man formulerar i den här högskolepropositionen, det är också det som man styr, och sen det som högskolor och universitet själva kommer med, det är också det de ska redovisa sen att man följer upp. Och det är det jag tror att vi har en svag tradition i Sverige av. Jag tror att Finland ligger lite före där och att man är mycket tydligare i uppföljningsmodellerna. Vi är lite för snälla. Och så det som behöver hända är att vi
åker till Finland och vidareutbildar massa människor, departementsråd och andra, så att de blir lite tuffare helt enkelt. Kort Betty och Fredrik. Betty först. Ja, alltså den här dialogen som har funnits tidigare mellan lärosäten och vissa tjänstemän då på departementet, det har bevisligen inte funkat tillfredsställande, för att man får inte fram budskapen på rätt sätt. Och den här ryckigheten, det är ju det som vi vill komma åt. Om man kan åstadkomma det på ett annat sätt, ibland kan det vara lättare att inte liksom vara totalt omvälvande, men det jag tycker att vi från politiken måste kunna säga, det är ju det att vi tror på just det här att det går att utvärdera den här typen av kontrakt. Att vi skickar de signalerna och att vi också tycker det är viktigt. Därför att det akademiska ledarskapet, det handlar ju mycket om liksom att ha det strategiska arbetet, ta vetenskaplig höjd, profilera sina verksamheter och ansvara för rekryteringen. Men de måste ha mål att sträva emot. Och då behöver man fler mål än de tre som svensk forskningspropp har. Din kompis där får lite svar också. Dels håller jag med Betty om de delarna. Sen, utvärderingen är det allra viktigaste. Där tror jag det finns skäl att diskutera vidare utifrån sluten. Och kanske även till och med tilläggsuppdrag kopplat till hur man faktiskt kan förtydliga det. Men sen så måste vi också ha med oss så här, risken för detaljstyrning och politiken petar i det. Jag brukar alltid fundera över så här, när vi utformar förslag, gör vi det så att även när det kommer regeringar som jag inte delar politisk hemvist med, att man ändå värnar den akademiska friheten. Och den risken ser jag lite med ett sånt här system, att beroende på hur det utformas och beroende på hur kontakterna ser ut, så kan det skapa problem. Och den frågan behöver man verkligen ha med i hur man skapar mer långsiktighet och ett system som håller över längre tid. Då tänkte jag att vi släpper in Gunnar Wetterberg, författare. Senast läste jag någonting om 350 år, ett gammalt skånskt universitet. Varsågod Gunnar, kort. Tack, jag är här för jag är med i IVAs ekonomiklass. Helene Hellmark Knutsson nämnde elefanten i rummet alldeles i förbifarten. De få lärarledda timmarna. Därför att det är det stora problemet idag på universiteten. Vi utnyttjar inte studenternas tid tillräckligt effektivt, därför att på många fakulteter har man alldeles för få lärarledda timmar att göra det. I de senaste propparna har man gjort stora satsningar på forskningen. Jag håller med Helene Hellmark skepsis mot att slå samman de båda anslagen. Därför att orsaken till att vi gjorde grundbulten i början av 90-talet var just att forskningen tenderade att äta upp utbildningens resurser. Idag är det grundutbildningen och lärarresurserna som är det stora bekymret. Så min fråga är, vad kommer ni att göra för att öka medlen till grundutbildningen? Vill någon kommentera vad Gunnar sa? Jag kan bara börja med att hålla med. Kort alltså, för vi har... Ja. Kvalitetsfrågan är ju det viktigaste, och lärarledda tiden, vi är bland de sämsta i EU. Dock är det med ett system som vi idag har, där det är skilda anslag och vi ändå har lyckats hamna där. Men däremot att fokusera på det, och där har vi bara varit kritiska mot en del av regeringens platssatsningar, och istället tycker att det, man bör lägga resurserna per varje student, så att det finns bättre resurser för varje student att faktiskt få mer lärarledd tid bland annat. Då tänkte jag, Helene Hellmark, du fick prata så mycket förut, ja. Betty. Nej, men jag vill säga att jag delar helt den bilden. Regeringen har tillfört 250 miljoner kronor årligen till den så kallade humsanpengen, som är den lägsta pengen. Men här är det också så med ansvar och autonomi igen. Att det är ju så att man fördelar ju pengarna själv sen på universitetet mellan till exempel avancerad nivå och grundnivå. Och det är inte ovanligt att jag hör att man på de olika fakulteterna och institutionerna säger nej, men vi satsar mest pengar på den avancerade nivån så att vi kan ha våra seminarier och allting där. Och så satsar man minst på grundnivån. Och det är så att om vi ska tillföra mer resurser till grundutbildningen så måste vi ha ett styrsystem så vi vet att det faktiskt gör att det kommer grundutbildningen till del och leder till mer lärarledda timmar. Nu följer vi upp hur de här 250 miljonerna har använts och om de har lett till mer lärarledda timmar.
Den förra regeringen gjorde en liknande satsning och det ledde inte till en enda ny ledd timme. Nu räcker det där. Nu får bättre kort bara, för den ska vi släppa in en sista fråga. Alliansregeringen höjde anslagen till Humsamområdet med 60%, just bland annat utav per elevstudieplats. Just bland annat med detta skäl till att man skulle öka kvaliteten och öka antalet lärarledda timmar. Utvärderingar visar däremot att det som faktiskt hade större betydelse, det var just att man riktade in sig på att utvärdera. Så när kvalitetsutvärderingssystemet trädde i kraft, då tog man det ad notam och faktiskt såg hur viktigt det var att man också styrde över mot mer lärarledd tid och mer kvalitet. Nu får man nog där. Nu tänkte jag släppa in dig. Vad heter du? Säger du vem det är? Ja, Simon Edström, Sveriges förenade studentkårers kvalitetskommitté. Bra. Det finns väldigt mycket vi kan prata om. Vi vill tacka för era fina presentationer och fina tal. Skulle vilja nämna några saker först. Jag kommer till en bra fråga. För det måste vara kort. Nej, men det är bra. Utbildning lönar sig dåligt. Förstår inte riktigt vad det har att göra med högskolesektorn. Jag tror att det kan vidareutvecklas väldigt mycket mer. Ni nämnde en ranking som en stor del. Jättefarligt tror jag faktiskt att prata om det för mycket. För vad är det som ranking premierar? Fråga lärosätena det. Kommer att vara forskning. Genomströmning och så vidare. Ni säger att genomströmning är en viktig fråga. Och samtidigt så säger ni att studenterna, de har inte lärt sig lika mycket. Ett väldigt enkelt sätt att förbättra genomströmning är att sänka kraven. Och därför är det så himla viktigt att den här struten faktiskt skapar förändring i den högskolesektorn vi har idag. För att återkoppla till en föregående talare så är jag inte helt med på spåret om att det är de lärarledda timmarna som är nödvändigtvis problemet. Det är klart att det kan vara en väldigt stor kvalitetshöjande insats. Men en än större problem som ni bara lite har tagit upp, det är ju hur mycket lärarna och hur mycket lärosätena faktiskt bryr sig om utbildning. Om lärarna och de forskarna inte bryr sig, om det inte lönar sig och det inte är premieras helt enkelt, så vill ingen hålla på med utbildning. Det här är det enkelt största problemet. Och då kan man inte säga att det är lärosätenas ansvar att de ska bygga. Så min fråga till er politiker är, vad ska ni göra för att höja statusen på det akademiska lärarskapet? Konkret. Tack, det där får nog bli sista frågan slash kommentaren, för att tiden rinner iväg och jag ser att du har suttit och antecknat här och ska försöka sammanfatta allt det viktiga som har sagts här. Jag tycker det har varit en otroligt bra panel och det hettade till där, det kändes bra faktiskt att det var lite skillnader, för det är ofta lite same när man pratar forskning och högre utbildning. Så tack ska ni ha, kliva ner så får Tola kliva upp och sammanfatta hela det här. En applåd till dem! Stort tack allihopa för den här väldigt intressanta diskussionen. Alltså, när det handlar om sådana jätteviktiga samhällsfrågor, jag känner alltid att liksom det är riktigt viktigt att ha en stor och bold vision. Och det tror jag att vi har. Liksom, alltså, jag hör från alla er att visionen är stark. Liksom, forskning och utbildning är viktigt. Sen när man kommer till innehållet av forskning och utbildning, alltså man kan känna sig att alltså det här är en väldigt stor investering till vilken som helst regering och är en garant på något sätt för den här långsiktiga kunskap, konkurrenskraften som vi behöver. Jag kan inte hålla med om att liksom ansvaret hänger ihop med de stora investeringarna. Liksom, utan man måste helt enkelt acceptera på universitetsvärlden att alltså det ska finnas ansvars, alltså mål till den här verksamheten och att ledarskapen måste liksom ta ansvaret för att man når de där målen. De kan inte vara alldeles för detaljerade, men det finns benchmarks där man kan se liksom hur man kan definiera sådana mål som leder till rätt håll. Forskning är grunden till allt liksom, och jag känner att när man pratar om högre utbildning, det är jätteviktigt att det, utbildningen baserar sig på forskningen. Och där känner jag igen alltså att det är ett ansvarsfråga att alltså varenda en professor ska stå i sal. Alltså, och det händer inte i högskolan, och jag förstår inte, det står till och med i svenska lagen att man ska vara lärare och forskare. Så det är en ansvarsfråga som jag jättegärna skulle vilja se att implementeras. Och att man säger liksom att alltså, om man tittar på universitets impact på samhället, då är de färdigutbildade studenter som tar jobb i samhället som är det viktigaste
verktyget att egentligen nå ut i samhället med forskningsbaserad utbildning. Det tredje är det här samverkansuppgiften, och det är liksom, jag vet inte ett enda land, liksom, kanske med undantaget med alltså Storbritannien, som gjorde ett försök liksom att titta på det här samverkansuppdrag, liksom att alltså alla högskolorna som jag vet har tre uppgifter, men de får pengar bara för två. Det skulle jag jättegärna vilja liksom se till att det finns alltså incitament för högskolorna också att prestera på den sidan. Och det är inte bara en fråga om medicin eller teknik, utan alla olika ämnena kan bidra till en positiv samhällsutveckling. Och de kan jättegärna definiera själva liksom hur de påverkar. Men jag tror att det är jätteviktigt att ge dem liksom uppdraget att påverka, att samverka. Och då, om man tittar på det här liksom med högskolereformen, jag känner liksom att man kan ha en vision, det har ni. Alltså målsättningen är jätteviktigt. Det finns ju exempel på vilka typer av indikatorer man skulle kunna liksom ha. Så att inte liksom detaljstyra på vad universiteten ska göra, utan vad de ska åstadkomma. Och man kan säga forskning, sen så har man utbildning, till exempel antalet examen och antalet studenterna som får jobb. För att oavsett fältet, liksom, då är studenterna där ändå liksom att utbilda sig så att de skulle få arbete i samhället. Och sen just det där med impact-sidan, alltså samverkan på något sätt liksom komma till den delen. Och jag säger bara liksom att det där med myndighetskapitalen, alltså det har just det där med långsiktigheten i universitetsvärlden att göra. Så att om man delar ut alla pengarna till professorerna i början av året, och då tänker de liksom, de sparar i bakfickan i så fallet att de inte får dem anslagen som de söker. Och det är på det sättet. Sen är det jättesvårt att ta tillbaka de pengarna från professorns bakficka. Så att det där med fyraåriga anslag skulle underlätta den problematiken. För att då, om man har en stark universitetsledning som har inte bara akademisk ledarskap utan också administrativ ledarskap, och kan liksom förutse en period ekonomisk planering i 4 år, det kommer att hjälpa till med den problematiken. Men tack så hemskt mycket allihopa för medverkan och era fantastiska visioner för högskolesektorn. Tack, fantastisk sammanfattning.